Tjena! Hallå, Daniel, en till medlem i villan. Vad kul att se er. Vad sa du? Hej, hey. Kul att ses. Ja, men detsamma. Hey. Dennis, Julia. Trevligt. Hej, Dennis. Hey. Trevligt. Ja, ser riktigt bra ut. Och sen, hej, hej. Dennis, trevligt. Ja, oh, vad fint. Trevligt. Supersnygg. Julia och Jessica. Faktiskt två väldigt fina tjejer. Gud, vad skön vad heter det, dialekt du har. Tycker du? Ja. Men var är ni ifrån då? Ja, jag är från Norrköping. Uddevalla faktiskt. Ligger en timme från Göteborg. Så att det... ovanför eller? Nej, under väl. Hobbys då? Har du någonting? Nej, alltså det är ju typ... Det känns som att du har en galen hobby. Typ klättrar i bergen eller någonting. Jag driver en charterverksamhet i Kroatien. Jag har en segelbåt där nere så att jag drar ner svenska ungdomar, familjer och så här. Mm. Sen seglar vi liksom från ö till ö varje dag och jag hänger med dem på båten, bor med dem. Kroatien med ska ju vara jättefint, jag har varit där. Ja, ja. Ja, ni har inte det. Har du varit där? Gänget vid poolen är otroligt nyfikna på den nya killen. Det ser ut som Tarzan. Det ser ut som Jesus. Det ser ut som Jesus. Men överlägset mest nyfiken på den nya killen är Viktor. Alltså det sjuka är att jag tror jag har sett han innan. En vecka typ, eller två veckor innan jag kom in här så var jag i Kroatien. Så var det en kille som heter Dennis som var där också, som är svensk. Alltså jag har inte sett hans ansikte, men han Dennis, han har långt hår. Har någon sett hans ansikte? Ja. Så han ut som en Dennis? Ja, men känner du någon Dennis? Nej, jag har bara sett han på Instagram. Det finns inte bara en snubbe som har sånt hår. Det finns en Dennis som har sånt hår. Det finns en Dennis och så finns det. Det finns en... Och samma hudfärg som Kalle också. Det finns nog väldigt få killar på Instagram som har långt brunt hår som Dennis. Så jag tror han är lite sällsynt i sitt slag. Tror du det är Dennis? Hoppas det är Dennis. Kraften, Viktor. Ingen bryr sig. Ja, men om det är Dennis så tror jag han är fett skön alltså. För han verkar vara fett skön. Han verkar ha koll på läget. Ja, var Dennis snygg då? Ja, Dennis är skitsnygg. Om jag var tjej hade jag dejtat Dennis. Då hade jag testat Dennis. Man kan väl nästan säga att jag är lite starstruck här inne utav en Instagram-kändis. Vad vet jag? Men du, skämtar du nu, Vigge, eller? Nej, jag har du sagt Dennis 500 gånger alltså? Nu är jag seriös. Nej, du jävlas fortfarande. Jag vill höra hans röst. Låt som skånsk. Ja, lät som han var skåning och så. Inte en till. Tror du det är Dennis? Hur ser du så här? Vad du för tanke liksom när du kommer hit på Love Island? Vad du så här, hur ser du alltså... på att hit? Känner du som att du... här för att se om du kan träffa någon eller mer så här, vad, alltså hur ser dina tankar ut, tänker du? Alltså jag vet inte, typ... Får jag bara fråga, när är du född? 98. Varför var för stjärntecken? För skorpion. Mm, men det är bra. Ja. Jo, alltså jag kunde känna lite så här konkurrenskänsla med Jessica, eller så mycket energi liksom och ta jättegärna för sig, beror på sig själv. Men var i Norrköping bor du då? Jag bor alltså i stan. Jag sitter rätt i solen så jag kan inte se dina fina ögon. Det känns jätte... Men jag är från Smeby i Norrköping. Smeby. Ja, men du kan vara där, sa du? Ja, min bror bor där. Jag har varit där en gång. Med strömmen och sådär. Bråvala. Så ni som har ju såhär vänner och familj. Jag var så jävla full så det gick inte att gå runt med den här kullerstenen. Fan vad mycket jävla kullerstenar ni har på det här jävla torget alltså. Ja, var var vi någonstans? Julia är en underbar tjej, men... det känns ändå som att han... diggar mig liksom. Men vad är era framtidsplaner då? Alltså min framtidsplan just nu, det är väl liksom att som sagt gå klart utbildningen. Och sen liksom tänka till Stockholm och jag känner så att jag vill liksom hitta någon typ alltså dela allt med. Jag är typ ute och resa. Ja, men så träffar jag någon liksom, känner jag att jag vill liksom ut och resa upp, alltså utforska alltså saker tillsammans. Jag var i Afrika för att lära känna lokalbefolkningen och liksom ge mig in i den kulturen. Ja, så jag tycker om jättemycket också. Jag skulle vilja jobba någon gång som typ volontär och så. Ja. Jag var i Afrika. Jag var faktiskt i ett kloster i ITC i Frankrike. Det var helt amazing alltså. Men det var jättehärligt liksom. Och vi hade varandra och vi gick tre gånger om dagen till kyrkan. Det var liksom ingen vanlig kyrka utan det var så fint. Alltså, det var så vackert. Och man satt med så många människor och det var så ljus överallt. Och massa... Kändes som att han och jag typ fick någon connection. Att han typ kollade lite med mitt håll sen i slutet. Jag vet inte, det var en känsla jag fick. Det kändes bra. Tid för Dennis att träffa övriga. Och Viktor håller på att koka över av nyfikenhet när han nu ska få reda på om det är Dennis som är Dennis. Vad kul att se er. Vad heter du för något? Vad jag heter för något? Jag heter Dennis. Dennis, trevligt. Hej! Dennis!
Han bor i Helsingborg. Han är mycket i Kroatien. Jag vet att han hänger en hel del på båtar. Så jag vet mer än vad jag borde om Dennis. Det är nästan man kan kalla mig en stalker. Men vet du, du är så jävla lik vem jag tänkte på alltså, när jag ser dig i TV. Alexander, eller vet du vad heter han? Doyle Batra. Vi får se vart min vänskap med Dennis leder, men det kan vara så att han är min nya BFF här inne i huset. Det återstår att se.